Tack så mycket. Ja, jag är alltså till vardags stationerad i Skara vid institutionen för husdjursmiljö och hälsa, men också verksam vid Nationellt centrum för djurvälfärd här i Uppsala. Och i båda egenskaperna så jobbar jag en hel del med slakt och avlivning, och därav den muntra titeln på detta föredrag. Alltså, jag får ibland frågan när man utbildar sig till veterinär, och är det verkligen så att det här med döden är det man tänker på då när man glad i hågen som tonåring ger sig till Ultuna? Och det är klart att det inte var. Jag hade ju samma bild som alla andra, att det här med veterinär, det handlar om att bota sjuka djur. Jag hade mest erfarenhet av sällskapsdjur, men även jobbat en del med lantbrukets djur innan jag påbörjade utbildningen. Kunde mjölka en ko och sådär i alla fall. Och det är väl den gängse bilden, men samtidigt så vet vi ju så att om vi tänker efter att åtminstone när det gäller lantbrukets djur, produktionsdjuren, så är det ju så att de har vi därför att de ska producera kött eller mjölk eller ägg. Eller i vissa fall päls och ull. Och då är det ju faktiskt tanken att de ska överleva så länge som vi har bestämt. Man håller inte liv i dem så länge som möjligt, så som man gör ofta med sällskapsdjur, utan det handlar om att de ska överleva så länge som vi vill att de ska överleva. Och dessutom inte bara överleva, utan vara friska och må bra under tiden. Så att i min forskning generellt så har jag haft ett fokus på att förebygga hälso- och beteendestörningar. Det handlar alltså om att titta på djur på besättningsnivå, inte om att bota det enskilda djuret. Vi tittar på faktorer som inhysningsmiljö, skötsel, foder kan ha betydelse, smittskydd och så vidare, som alltihop samverkar då till att djuren ska vara friska tills vi anser att det är dags för dem att sluta sina dagar. Man tänker sig kanske ofta forskningsbanan som någon sorts rätlinje i historia där man har en plan. Och så går man från punkt A till punkt B karriärmässigt. Så, som ni kanske förstår av den undre figuren så har det inte varit fallet för mig. Och jag misstänker att detta är något som gäller även många av mina kollegor, även om man kanske inte talar om det. Man har någon sorts tanke i början och så sysslar man lite med det. Så kommer det något litet extra projekt som man tycker verkar spännande eller som det finns finansiering till. Eller som ens handledare vill att man ägnar tid åt. Eller som ens företrädare lämnar efter sig och aldrig slutförde och så vidare. Så här ser det ut. Det är inte en rätt linje. Och det här med slakt och avlivning blev för mig började som en liten boll och växte med tiden. Och är, tycker jag då, ett rätt fascinerande område och också ett område där det behövs mycket forskning. Vilket jag insåg inte minst när jag under ett antal år jobbade på statlig förvaltningsmyndighet med regelverket kring de här frågorna. Och kom fram till att det finns en del som vi faktiskt inte har särskilt mycket underlag för. Som antingen det finns regler som vi inte riktigt vet varför de finns, eller där det finns ett behov av att skapa regler men vi inte riktigt vet hur de ska se ut därför att vi inte har ett fullständigt underlag. Så att det var en av orsakerna till att jag hamnade inom just det här forskningsområdet. Specifikt då när det gäller slakt och avlivning. Men också för att jag ser att det finns djurskyddsfrågor där som vi behöver ta tag i. Okej. Det här är ju en kort tid i djurens liv. Och det finns de som säger att tycker att det här, man ska inte lägga så mycket fokus på det. Det viktigaste är ju att de har det bra under hela sin uppväxt, för den är så mycket längre. Oavsett om vi pratar 5 veckor för en slaktkyckling eller närmare 2 år för ett nötkreatur. Jag delar inte riktigt den uppfattningen. Jag tycker att det är synd och skam om man har skött sina djur väl under många år som lantbrukare, skickar dem till slakt. Jag hade i det fallet som bonde blivit rejält upprörd om jag fick veta att de sen inte behandlades bra den sista tiden när jag då har gjort mitt bästa fram tills dess. Och djuren är i ett utsatt läge, det är en enorm förändring, även om det är det sista som inträffar för dem. Många djur kanske tillbringar hela sin uppväxt på en och samma gård eller ett begränsat antal platser. I vissa fall till och med i samma box, samma utrymme hela sitt liv. Och plötsligt så sker väldigt mycket förändringar. De transporteras. De kommer till en obekant miljö på slakteriet, det är nya ljud, nya lukter och så vidare. Det är obekanta människor givetvis som jobbar där. Man kommer aldrig att träffa dem igen, det ligger liksom i sakens natur. Och det är obekanta artfränder. Man kanske är i en box med djur från samma besättning, men det är inte säkert att man har varit i samma box som de här djuren innan. Och i alla fall i boxarna bredvid så kan det vara helt obekanta djur från andra håll. Va? Jag ska säga att bilderna här i den här presentationen har jag tagit med några undantag där min medarbetare Ann Larsson har tagit dem. En del av dem är från Sverige, en del av dem är från helt andra länder.
till exempel fåren längst ner. Så många får i väntstall på ett slakteri, det hittar man inte i Sverige på en gång. Det där är en bild från Nya Zeeland. Det här är ju liksom inget flashigt ämne när man är på middagar och sådär. Det är inte det folk vill höra. Om de hör att man är veterinär så ja, min hund och så. Men de vill inte veta liksom hur det gick till när köttbiten på tallriken hamnade där, va? I allmänhet. Och det är en attityd som man måste jobba med. För jag tycker att ska man äta kött, då får man faktiskt vara beredd att hantera de här frågorna också. Men det är naturligtvis så att även väl genomförd slakt, enligt lagstiftning och bättre, är blodigt. Det ligger i sakens natur. Man avblodar djuren, det är en del av slaktprocessen. Man skjuter dem i vissa fall, man bedövar med el eller gas i andra fall. Men det upplevs ofta likväl som det är våldsamt. Och det är obehagligt för den som inte är van. Jag yttrade det en gång på en annan arbetsplats. Det här våld är jobbigt om man inte är van. Och det har jag fått äta upp sedan dess. Men så är det. Men vi ska ändå komma ihåg att det här gör skillnad för djuren. Om vi engagerar oss i djurens välfärd och under den här perioden, så gör det skillnad för djuren. Alltså, har man en lugn hantering vid slakt, har man väl utformade omgivningar, inredning i slakteriet så att djuren lätt kan drivas fram till slaktplatsen från väntboxarna. Har man väl utformad fixering så att de står lagom still när det är dags, har man bra bedövningsmetoder som är pålitliga, som alltid gör djuren helt medvetslösa, så det är klart att det gör skillnad. Och inte bara för djuren, det gör skillnad för personalen som får en mycket bättre situation när man jobbar. Och det gör skillnad för konsumenten för det påverkar produktkvaliteten. Och det är en sak som är lite trevligt att göra med det här arbetsområdet, det är att ofta vill alla åt samma håll. Det kan finnas andra områden där det är större motsättningar mellan till exempel ekonomi och djurskydd, produktion och djurskydd. Men i det här sammanhanget så är det sällan lönsamt att göra något som är dåligt för djuren. För det ger i väldigt många fall en sämre produktkvalitet om inte annat. Några av de forskningsinriktningar vi jobbar med på min institution, och det ska jag betona att det här är inte så att jag gör allt det här själv. Forskning är inte ett enmansjobb idag och jag sitter inte i min modul och forskar på en molekyl, utan det här handlar väldigt mycket om grupparbete med många människor inblandade, olika projekt där jag är med på ett hörn eller ibland ansvarig. Vi jobbar till exempel med frågor kring drivning och hantering av djuren före slakt, alltså på slakteriet. Hur ska man få det här flödet så bra som möjligt? Och där har jag ingått både studier av hur djuren beter sig, men också hur människorna som arbetar på slakterierna beter sig. För det hänger ihop i bägge riktningar. Och ska man då få ett bra flöde så måste alla vara med på tåget. Djuren måste få vettiga förutsättningar, men det måste även personalen. Vi har jobbat med vidareutveckling och utvärdering av befintliga bedövnings- och avlivningsmetoder. Vi ser till exempel där till vänster, de där hönsen är inte bara lite trötta, utan de är till yttermera visso döda. De hade fått salmonella, de har avlivats i besättningen. Eftersom de då inte kan producera ägg för konsumtion. Och det är tråkigt när det inträffar, men då ska det likväl göras på ett så bra sätt som möjligt. För att inte djuren ska fara illa mer än vad avlivning ofrånkomligen medför, men också för att lantbrukaren inte ska bli alltför tycka att det här är alltför traumatiskt. I mitten har vi fisk. Fiskodling är ju en växande bransch där vi idag har väldigt lite reglering och också förhållandevis lite kunskap. Vi vet väldigt mycket om bedövningsmetoder som inte fungerar väl. Vi har dock inte något riktigt bra att rekommendera som vi vet fungerar. Det är ett stort område som man måste jobba mycket mer med. Och även när det gäller till exempel gris, längst till höger där, gasblandningar, vilken typ av bedövningsgas är minst besvärande för grisen. Alltså den typen av frågor. Men det kan också röra sig om helt nya bedövnings- och avlivningsmetoder, så kommer tankar och idéer om saker man skulle kunna göra. Det handlar ju inte bara om slakteri, utan även om avlivning på gård i samband med till exempel sjukdomsutbrott eller andra bekymmer. Sen kan vi också jobba med helt nya koncept, alltså nya tankesätt. Mobilslakt i sig är inte total nytt. Det har funnits i många år för fjäderfä till och från. Det har funnits tidigare inom rennäringen. Det har funnits försök till mobila fårslakterier. Det som är nytt nu i Sverige är ju att det finns ett mobilt slakt för nötkreatur. Ett sätt att försöka komma ifrån transporterna. Nu är Sverige inte känt för långa djurtransporter. Vi har förhållandevis korta transporter jämfört med vad som ofta är fallet nere på kontinenten när man skickar djur över gränserna. Men det är likväl så att i delar av landet så är det långa transporter till närmsta slakteri.
Så att jag tänkte ta det som ett exempel på lite grann hur vi riktar in vår forskning, det här med mobilslakt. Spontant så kan man tycka att det är ett tilltalande koncept att ta slakteriet till djuren istället för tvärtom. Men hur funkar det i praktiken? Hur stor effekt har det på djurens välbefinnande? Hur påverkas köttkvaliteten? Blir det någon skillnad? Ekonomiska aspekter. Det blir ju en långsammare slakt. Det blir mer småskaligt jämfört med ett stort slakteri givetvis. Vad innebär det för kostnaden, för priset på kött, för omkostnaderna för verksamheten och för den summa som bonden får ut i slutändan för det kött han levererar eller hon. Så det är sådana frågor vi ställer oss. Det här är väldigt tillämpad forskning och det tycker jag är roligt därför att jag kan se att det gör nytta. Sen har vi andra projekt där vi tittar mer på grundprinciperna, men det här är ett ganska tillämpat projekt. En annan fråga här är anpassning till regelverken. Det är ju så att Livsmedelsverkets regelverk och även djurskyddsdelen bygger på något sätt på stationära slakterier. Det har varit normen. Här ska vi se, finns det något annat sätt att göra det här på? Utan att det blir liksom krångel i onödan. Samtidigt som man måste vara säker på att kvaliteten livsmedelshygieniskt är lika bra här som vid ett stort stationärt slakteri. Så det är också en sak vi försöker titta på då. Så här kan det se ut. Slakteriet kommer i stora lastbilar. Ställs upp och kopplas ihop. Och även om djuren då inte transporteras så måste de ju ändå tas ifrån ladugården till slakteriet. Man bygger alltså upp drivgångar. Så man har ju ett moment av drivning här likväl som man har på ett stationärt slakteri. Hur funkar det? Förutsättningarna för en välfungerande bedövning, en välfungerande inspektion sen av slaktkropparna och så vidare. Så det är en sak här. Står djuren, man kommer hit med slakteriet, de ska drivas ut. Här gör vi då beteendestudier för att se hur de här djuren reagerar när de ska tas till slakteriet även om det befinner sig på gårdsplan. Vi tar blodprover, här står Karin och analyserar laktat på plats i slakteriet. Vissa typer av prover måste ju analyseras på stört innan substanserna bryts ner, men vi tar också blodprover med oss hem för hormonanalyser etc. för att kunna bedöma då hur påverkade djuren är av den här processen. Vi tittar också då på veterinärens arbete. Ni vet att alla djur som går till slakt ska då besiktigas i princip två gånger. En gång före, det vill säga levande djursbesiktning kallar man det för, besiktning före slakt. Och sen efteråt. Och där, för att se hur man ska kunna lägga upp det här på ett rationellt sätt och ändå då säkerställa att eventuella djurskyddsproblem eller eventuella livsmedelshygieniska problem upptäcks, så måste man liksom analysera hela processen. Här ser vi Mona in action, en av de veterinärer som jobbar på det här slakteriet. Besiktiga då djuren. Och här finns ju inga stallar där man kan på slakteriet eftersom det bara är själva slaktdelen. Så här tas de ut i ett särskilt byggd folla som man har med sig och besiktigas där. Får man se. Det är liksom sådana frågor vi då fördjupar oss i. Något som diskuteras mycket då i samband med teknikutveckling är möjligheten att besiktiga på distans. Men när man opererar folk på distans numera, telemedicin är ju ett stort och växande område. Och då borde det väl i all rimlighetens namn också vara möjligt att göra en del annat på distans. Till exempel klassning av slaktkroppar, det är ju inte en hygienfråga utan en kvalitetsfråga. Men det är ändå standardiserade kontrollanter som gör detta. Men även en del av de livsmedelshygienbedömningarna som görs av assistenter idag. Skulle en del saker kunna göras på plats med någon med en videokamera och någon ytterligare motbedömare på distans till exempel? Är det ett sätt att rationalisera det här? Och göra det praktiskt, genomförbart utan att då göra fördyringar. Och det är i så fall något som skulle kunna vara till nytta inte bara för ett mobilt slakteri märkväl, utan också för de stationära. Sådana funderingar har vi. Där tittar vi nu på olika möjligheter till tekniska lösningar tillsammans med människor som är experter på den typen av frågeställningar givetvis. Köttkvalitet är då en annan fråga i sammanhanget. Och här gör vi då, vi försöker göra jämförelser med vanlig traditionell stationär slakt där man först transporterar djuren. Och det är ju väldigt tacksamt att det finns företag som ställer upp då som jämförelseobjekt i en sån här. Det här är ju alltid känsligt. Det här är ju ekonomisk verksamhet där ingen vill ju få höra att det ena eller andra är bättre eller sämre. Men det är viktigt för oss att kunna
göra den typen av utvärderingar. Så vi tittar då på köttet, marmorering, vi tittar även då på färg, pH, följer den typen av förändringar efter slakt för att kunna se vad man kan säga och inte säga om olika typer av slakt. Och lite grann så är väl budskapet i detta att det behövs samverkan. Men jag sitter där i den veterinärmedicinska bubblan och kan förvisso en del av de andra ämnena också, men långt ifrån allt. Och som ni förstår så behöver man den här typen av forskning mycket samarbeten. Vi jobbar med etologer som tittar på beteendet. Vi jobbar med etiker som kan titta lite bland annat på vad konsumenten tycker. Hur uppfattar konsumenten de här frågorna? Husdjursvetare, vi har humanmedicinen. Livsmedelshygienen är ju trots allt syftat till folkhälsa. Beteendevetenskap och människor, jag nämnde att vi har studerat hur folk beter sig på slakterier. Juridik, vad går att göra när det gäller regelverket? Sensorik, hur påverkas kvaliteten? Och för att kunna driva den typen av projekt så måste vi ha stöd från olika håll. Det är myndigheterna givetvis, det är både Jordbruksverket och Livsmedelsverket, länsstyrelser och andra inblandade här. Branschen inte minst, att slakteribranschen i sig är positiv till forskning och vill veta mer om hur man kan förbättra sin verksamhet. Sen behövs det finansiärer, så ser verkligheten ut för forskningen idag. Och här är det ju, man kan prata om de stora forskningsråden och så vidare, men vi ska ju betona att här finns också andra. I det här fallet med mobila slakten så har Svenska djurskyddsföreningen, Marie Claire Kronstedt Stiftelse och andra bidragit med medel för att vi då från olika håll ska kunna plocka ihop ett projekt där vi kommer någon vart. Så att det här, den typen av samverkan är något som vi jobbar mycket med, det tycker jag är roligt. Och det var egentligen det jag hade att förtälja idag. Så jag tackar så mycket för mig.